Hej och välkomna tillbaka till Necromunda and the High Wars på svenska med Vanzar-gänget McKnights, som det går ganska skapligt för faktiskt. Jag har precis kört Prisha här lite grann för att jag visste att hon var i vägen egentligen, så att jag flyttade fram henne och kollade, hämtade kryogan och gick tillbaka och ställde ambush. För nu kommer ju förmodligen hon, Shuffle eller vad hon hette, sprängandes här. Shuxbel. Och jag tänkte att här kommer det corrupting traps och det står härliga till. Vad tror du om dem då? Bara för att jag är sabotör så måste jag få lägga dem. Annars blir det ju ingen roligt. Så. Nu blev hon i vägen i alla fall, chefen. Hej ju själv. Det var inte så jag hade tänkt med det. Tänkte vi skulle få upp garrisonen. Jo. Det är ju det handlar om. Ja, det är ju den sista, så att i och för sig. Men, vänta lite förresten. Vi kanske kan göra någonting utav detta i alla fall. Vi måste också komma ihåg lådan. Jag vet, jag är ett himla tjat på mig om det här med lådan. Där har vi Volt. Vad får du inte Volta? Du ska ju Volta. F. Kan du inte volta dit? Då förstår jag inte varför du talar om att vi ska volta. Nej, det ska vi tydligen inte. Kan vi banka slå då? Nej, det kan vi inte. Vi får stå på kö då. Vi får inte göra någonting. Trade, det hjälper ingenting. Lådan, ja. Den är här borta, så den är inte långt bort alls. Tror inte vi har tillstånd, tillåtelse, tillgång till att nå lådan det här hållet. Men varför inte? Ser ni att Freely Camsin har 170. Där är lådan och där är alla gratislådor och det är så bra. Ja. Det spelar ju absolut ingen roll vem som ska göra vad här. Är du stunnad? Varför är du stunnad, gumman? Aura Garrison. Ja, vi får inte vara i vägen för Janna ifall hon får för sig att springa emellan här. Chefen måste ju alltså flytta på sig. Det här är ju ingen snack. Va? Måste du ladda vapen? Det är klart att man måste om man har den. Så, round 7. Då ska vi se. Vi bränner väl till lite, får vi se. Det kan ju göra lite ont. Så, och sen tror jag vi tar och kör en disengage. Och sen ställer vi oss på linje här. Det blir fel hur jag än gör, jag ser det. Men hon kommer att sticka, tror jag. Ner för att gå ner dit ner. Nej, hon skulle fram och slå något annat. Som stod redan i ambush. Det går inget bra. Sen kom, ja, sen är det Janna nästa. Ja, det blir ju så. Shuxtable eller vad hon hette. Och så går vi fram och så gör vi det sista. Tjocka.
Hej du! Hej då! Och... ja, det var inte mycket där heller att hurra för. Och sen är det looting round. Tjena Frilly, läget. Searcha. Nej, 20. Det är ju ingenting utav det. Nej. Så, färdig. Looting round. Frilly, gå bort och hämta lådan. Vi är klara sen. Får jag bara lådan så är vi klara i princip. Vi ska titta på en låda till bara. Två lådor. Oj, hur många lådor var det här? Här var det lådor. Spur använder vi inte. Och 90, nej, det använder vi inte. Sådär. Då är vi klara. Färdiga go. Det var det. La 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 la. Slappna av. Så. Ja, herregud. Vad ska man säga om det här? Ja. Men, det här var de lila. Och de var jag orolig för. Det var jag. Men det verkar inte som de är mycket bättre än vi i alla fall. Men det är ju så att man får inte mycket poäng för den här banan. Och det är ju lite synd. Men vad ska man göra då? Jag menar, det är lika bra spelad, så är den gjort. Eller hur? Jag menar, så är det. Då ska vi se. Eliminated round 7. Spelar ingen roll, jag kan eliminata dem i round 3. Nej, jag tycker det är konstigt att de inte attackerar oss. Är vi så duktiga? Ja, det är vi. Vi är så duktiga. Klappa axeln. Ja, absolut. Klappa huvudet ut i bobe. Ja. Och en massa skräp fick vi med oss också. Ja, det är roligt. 240 poäng. Oj, 430. Det är alla de här man har. Enemy put out of action. Nu du, nu har vi secure area och gas fungus. Och ni vet precis hur jag tänker. Och två stycken adrenalinis. 5077. Vi kryper ner genom. Moing, moing, moing. Successivt. Och det är lite synd tycker jag. För vi kan inte göra mycket mer än det vi gör. Det går liksom inte. Så. Då har du fått den. Och då har de andra två hamnat i. Ja, där de ska vara helt enkelt. Då ska vi se. Och den där pinnen du, den kan du sälja. Det gör ingenting. Autopistol. Equip. Right hand. Rivet cannon 5. Equip. Och den lägger du i. Så. Ordning och reda. Yes. Vi har ju som sagt ingenting vi kan göra här. Och inte som hjälper i alla fall. Och du har det med va? Nej. Och du ska ha din autogun. Equip. Och du har tappat. Jaha, det var lådan. Det var lådan var det som gav det. Vi ska bara kolla det sen. Så, och då ska du ha din fantastiska Mangler. The one and only. Och där har du en chockvippa du kan stoppa ner i stashen. Sådär, vad bra. Och Janna däremot, fullständigt på hugget. Kan inte göra något. Oj, här fattas det lite. Nu är det sådär igen, vad är det som fattas? Ah, vänta lite. Det är ju en sting emot. 11 stycken av. Du kan ta den där. Så vi har blir av med en liten där. Så, nu måste vi faktiskt gå och sälja grejer. För det här går. Vi kan inte hålla på så här. Grade 10 Gildes casket. Tackar, tackar. De rör jag inte som ni vet.
Boltpistol, boltgun, maltagun, flamers så vi kan bygga. Den needlepistolen behåller vi, den mangler behåller vi, voltic behåller vi, melta behåller vi, bolt behåller vi. Men de här, sawblade thrower, de tror jag inte på. Och plasmapistoler tror jag aldrig på. En femma med mangler, ja. Och sen har vi massa ettor. Kryogon använder vi inte. Och sen har du en level 6 rivet gun. Vänta lite, vi har bara level 5 på Sonja. Nu måste hon ta och byta bort. Jajamän. Och en massive axe som vi klänger. En power saw på alla de här. Och de... nu ska vi se. Jag vet inte vad som har tillkommit på sistone. Snapsalts. Ja, de där säger vi. Melta. Korrisser, korrisser. Men, tack för det. Nu har det säkert kommit någonting nytt här bara för det. Och jag har ju missat det fullständigt. Och en sån, ja, den tar vi. Och en sån. Ingenting. En level 5 autogun, den kan vi ta. Ja, det kan vi ta. Där ska vi inte ha något. Tillbaka till Sonja. Din lilla bössa i din lilla hand är en level 5. Vi har hittat en level 6. Jag tror vi ska ta öka. Det är bara 11 poäng. Men det är 11 poäng. Sådär, tack för det. 50-77 står det. Det är inte mycket. Nåväl, operations. Vi är inte superintresserade av att gå någon annanstans än den. Och så är det Switchyard Alley. Åh. För den där... Åh, var det de gasfungusarna? Ja, men det kan ju vara rätt roligt. Det är inget spål. Nej, vi tar den. Vi tar den. Det blir mindre poäng. Ja, ja, men och. Vi kommer förmodligen att bli attackerade i alla fall. Så det... Jag förutsätter hela tiden det. Nu måste det bli dags. Var det Division 2 de inte attackerade överhuvudtaget? Då är det inte... Oh, Lady of Death gick dit och plockade åt sig. Vad har de då? Har de mycket? Vänta inte. Där bara dräggen ge sig på Carrion Queens. Jaha. Och det betyder att vi i division 1. Snälla. Får ju ingenting för det. 20 poäng på mig. Och retrieval water, retrieval grog. Jag vill inte, Emil. Jag vill inte. Det här är ju ingen mer att titta på. Det är bara att gå och sälja det som vi fick tag i. Som det där till exempel. Sälj, sälj. Där fick vi ingenting. Och sen tror jag inte vi fick så mycket mer. Kanske här. Se. Nej, inte värst. Det är en spudjäcke som vi har missat, kan jag säga. Ja, nej. Skottar vad grejer man har. Men vi har alltså 43 800 krediter. Så det är inte det att vi har problem med stålar heller. Okej. Okay. Det här var ju inte vad jag hade tänkt mig förstås. Nu måste vi se vad Lila har fått. Det tar fortfarande, jag tror det är 2 runder till. Ett skift till. Nu har hon fått 6 stycken. Det är faktiskt ganska bra. Vad har vi sen? Carrier Queens har precis också blivit attackerade. Röd har inte blivit attackerad. Men han har ju inte mycket. Jag menar bara hans första 5
45 poäng. Totalt har han 105. Det är inte mycket. Och jag skulle inte kunna plocka med en 100 från honom. Då är det bana vi får välja efter. Kommer ni ihåg den här? Vet ni vad? Jag ska välja den här och så ska jag strunta i att jobba efter grunker. Så gör vi. Det blir bra. Den väljer jag. Nu ska vi se om vi blir attackerade. Jag vill bli attackerad. Groggen är ensam där. Nu börjar de få ihop sig. Mm. Det är ingen rolig barn. Det är inte den här heller kan jag ju säga då. Ja. Så att ska vi bara se var vi kan starta någonstans. Och framförallt var de två utgångarna är. För de kan vara på två olika ställen. Det är lite småspännande. Ja. Jag känner att jag måste nog kanske ta en liten break här snart. Men det är bara en kvart kvar sen är det dags. Maintenance shaft. Alltså den, rent nivåmässigt så är det här en rolig bana. På många olika sätt. Vad sa du att den lådan var, sa du? Och så ska vi ha två utgångar. Jaha, ska vi ha utgångarna där? Det var spännande. Det gillar vi. För det betyder att de kan försvinna hur fort som helst från oss. Och vi kommer aldrig mer att se dem. Vilket vore trevligt. Ja, vi väljer ju normalt sett brukar, jag vet Fabian vad jag brukar välja förresten. Det är ju antingen eller. Men eftersom loddan är här och kan lätt som attan hämtas utav chefen. Så tror jag vi väljer den här sidan. Vi ska ha lådan. Kan vi få tag i någonting annat? Jättekul, trevligt. Hallå, hallå. Men inte nej. Man kan alltså åka ner och hämta tre burkar där nere också om man vill. Men vi tänker inte utsätta oss för någonting sånt. Vi inte behöver. Och så Lady Sonja där. Så där. Vad ska vi börja med tror ni? Jo då, mycket riktigt. Sonja. Det är så här nämligen att om man tittar på den här banan. Jag ska visa vad jag tänker. Den här vägen kommer man inte till. Det kommer liksom aldrig vara någonting där. Den här är avstängd. Man måste laga den för att kunna åka över här. Svårare än så är det inte. Och eftersom den går då till utgången. Så det enda de kan göra det är att komma ner den här vägen eller komma den här vägen. Så vad vi gör givetvis det är att vi stoppar upp de två vägarna på vårt sätt. Och när jag säger vårt sätt så ni vet ni vad jag menar. Ska jag se vad jag kan sätta det bara. Det är inte säkert att det går. Men jag hoppas på det. Jajamän, det går så. Andra sidan blir lite svårare. Ser jag. Vi ska se om vi kan eventuellt organisera. Ja. Kan vi inte få en sån annan? Ja, det kan vi göra. Vi sätter den lite åt det hållet så kan de gå precis vid sidan av här. Det är ju perfekt. Kommer de ner här och så händer ingenting. Så. Sen är det ju då den här. Nu är det så att det är ingen som kommer använda den här. Från andra hållet om man säger så. Men vi kan tänka oss att tinkra den här för att själva använda den om det skulle behövas. För då skulle vi kunna sätta folk där borta för att stoppa dem och ta sig dit helt enkelt. Ja, nu får inte du stå där. Stumpan lilla. Märkligt att de fick börja förresten. Ja, ja. Finns för mig själv. Här har vi en heavy som inte har fått...
Och det här kan det alltså vara så att äscherna bara tar en vattendunk och sticker. Ja just det, vi brukar ha några som ska slåss i mitten här uppe också. Det stämmer. Men här finns liksom inte så mycket att hämta. Tune up. Här står jag med min level 1 plastpistol. Vattenpistol. Ja, det passar ju bra. Vi ska ju hämta vatten till din vattenpistol idag. Yes, Delts. En sabotör som vi inte har sett tidigare. Jag håller ju inte koll på om alla sabotörer och så vidare. Jaha, där ska vi inte ha någon bössa, nej. Carry heavy load, drink water. Och stämmer där. Bra. Jag har ingen aning vad det var någonstans, så jag tänker inte bry mig heller. Fighter! Chefen, såklart. Åka hit. Åka upp. Bråka. Aha, var det samma kille? Okej, okay. Sorry. Overwatch. Jag tror inte det går att göra det här i ett bud. Jag tror faktiskt inte det. För om jag har rätt så ligger den precis på kanten där. Vi testar. Ja men det spelar ju inte så stor roll. Så. Är det värt besväret för 90-120? Är det inte bättre att bara ta lådan och hoppa ner igen? Lägga ifrån med lådan och... ta fram vapnet igen. Faktum är att jag kan ta mig upp dit upp om jag vill. Men det vill jag inte. Där hade jag också kunnat... Kan jag ta mig över dit? Nej, dit upp kan jag, men inte dit. Jag skulle vilja ta mig dit, men det får jag inte. Det får bara fuskisarna. Ja, men varför har vi? Vi gör så. Så, ska vi se vad vi är i förhållande till honom. Det verkar inte vara någon större fara. Jo då. Baske mig om inte han lyckades. Skickligt. Passa dig du. Sälj ifrån dig lådan. Knä. Jag tror inte vi har några poäng att sätta fram bössan på den. Så. Det är ingen mer. Så. Det gick inte riktigt som jag hade tänkt mig. Och framförallt så är det bara Deadeye som ni ser. Den här gången. Så nu är frågan om hon urinaria där vi behöver också vara här. Ha! Plastpistolen. 12 i skada. Du är död. Är det ingen som har snott Urinaras jävla bössa? Suck. Ja, nu är vi ju klara. Vi ska inte göra så mycket mer. De är ju där uppe och slåss och man skulle kunna ge sig upp där och bråka om man vill. Jag är inte riktigt säker på att jag vill. Inte ännu i alla fall. Jag vill minnas att det gick att hoppa ner någonstans. Men jag kommer inte ihåg vad det var. Alltså från gångbanorna. Men det var nog inte här. Var det där borta? Och så ner där. Ja. Det får vara hur du vill. Som ni ser, ingen jolt seed. Behöver inte det. Ripper! Har du fått tag i en bössa igen, Rippies? Du är chef. Klart du måste ha en bössa. Klart att du inte behöver någon bössa. Sen är det så att utgångarna är alltså inte, de är inte bevakade. De kan ta sig upp härifrån till exempel upp till den utgången som är där. Hur bra som helst. Ha, jag pinnar, säger Krulan. Jag pinnar.
Och här nere finns det vatten, 3 stycken, om de inte har varit och snott dem. Här är en. Sen när alla har plockat åt sig de här, vad tänker de göra då? Ska de sticka härifrån eller? Ja. Det är ju så här att om jag attackerar en av de andra gänget och kan få ihop 130-140 poäng, så är det ju faktiskt betydligt bättre värt än att plocka dem själv 95 i taget. Jag menar, det är ju så jag ser det. Nej, jag når inte dit, mina vänner. Jag når inte dit. Ja. Då får vi ta och tänka om. Sonja, du får komma över och ge oss en sån där hjälp sen. Jag ser, ni kommer att flytta på er. Kan hoppa ner därifrån också. Spelar roll. Det har inte så stor betydelse vad som händer. Jag tror det kan bli lite bekymmersamt. Har du bara en panik, Gullilolli? Gullilolli. Åh, jag måste åka upp i mina kompisar. Vi har dagis här uppe. Da. Står du där? Va? Står du där? Va? Var står alla? Va? Du, hon var så smal. Hon var lika smal som stolpen. Hur du kunde se henne, det förstår inte jag. Nu springer du och då skjuter hon. Det är du, blondinen. Ska ha bättre skjutvapen. Ja. Aj då. Titta på klockan. Labadam, labadam. Det ska du få för. Ja, precis. Det misstänkte jag att du skulle göra en sån där. Inte bra alltså. Vi har ju ingenting att försvara här, kan jag ju säga. Så att det är inte det att vi måste vara här. Tvärtom. 173 har kollats. Var ska du ta vägen? Ah! Men den är trasig. Fast det är klart de kan hoppa ner där uppifrån. Ja, det kan de. Det är ju i och för sig rätt coolt. Coolt. Nu ska vi se vad den andra hittar på. Bemoria. Hon har också en skalle nämligen. Det är 2 skallar här. Så hon blir ju inte skjuten den här skallen förstås. Ska hon upp och bråka med de röda? Tvärs över bara. Arctis Charge. Lite känsligt att det är en... att det är ett Escher-gäng utan brawlers. Det är faktiskt rätt ovanligt. Vi åker över det här allihopa. Det blir trevligt. Du var elak. Jag såg att du var elak. Försök inte. Och jag. Det kunde inte jag skicka skalle. Det hade jag velat göra. Okej, det var round 1. Och strax är det dags att stänga ner. Ja, då så. Men tack för att du har kikat. Vi kommer väl att fortsätta med det här.
Just nu känner jag mig lite besviken på att vi inte blev etta på division 1. Det känns så, jag vet inte hur det slutar. Men vi har gjort så gott vi har kunnat. Jag tycker inte vi har gjort något fel i alla fall. Jag kommer tillbaka med mera Necromunda. Hej då!